Jag heter Rickard Voigt och jag är bryggmästare på Kopparbergs bryggeri. Historien om byggnaden i Sollefteå är att det är Sveriges äldsta bryggeri som fortfarande står kvar på samma ställe. Det grundades 1857 och första bryggmästaren som jobbade där hette då naturligtvis Sojnert. Jag blev bryggmästare för att min far var bryggmästare på Kopparbergs bryggeri och min mamma jobbar på labbet. Så jag uppväxt på bryggeri. Vi hade inget dagis eller fritids utan det var bryggeri hela tiden. Så det ligger mig nära om hjärtat. Här uppe i Sollefteå på bryggerier är det många rum och det är för att förr i tiden när man inte hade samma kylegenskaper med kompressor och så vidare så var man ju tvungen att göra källarna alltså lagerkällarna då i källare och då var det många gånger i små lagertankar och sådär. Så att det kan vara svårt att hitta här om man inte känner till byggnaden. Mitt bästa ölminne är när jag fick göra mitt första egna recept och när det stod och koka i pannan och man ville bara provsmaka och se vad som hände. Sen efter det, ganska snart efter det, så fick jag ju möjligheten att göra Sofiero som blev väldigt stor säljare i Sverige och snabbt efter det här då, 2004, ta emot priset som silvermedalj i World Beer Cup. Så det, då var jag stolt. En god öl ska innehålla bra råvaror och vara välbalanserad. Oavsett vilken typ av öl, ljuslager eller en stark, mörk IPA, så ska smaken hänga ihop. Det är det viktigaste. Processen här på Sojnerts bryggeri är den här gamla hantverksstilen och det är de öppna jäskarorna, det är kopparpannan och det är små lagertankar där man får känna och lukta på produkten hela vägen. Och jag älskar att komma upp i spännande gång för det är där jag uppväxt med. Utmaningen och det spännande med att vara bryggmästare är att det finns så mycket möjligheter och man jobbar med kemi, biologi, teknik, människor och alltihopa. Jag tror inte det finns så många yrken att du har en sån konsumentnära produkt som man får möta konsumenten. Det finns stort intresse runt det så att man möter diskussioner hela tiden.